Micke Tinak igen. Nassen. Jättenära där från Linus Nassen. Bra byte där av Frölunda. Nassen igen, skjuter ett mål. Snyggt framspelat av Kalle Micke Tinak och det är reducerat 1-2. Kul att se Kalle Micke Tinak tillbaka efter en lång skada. Och fint också Nassen, även han har varit skadad, trycker dit pucken bakom Isak Olsson.